Hejsan, Henrik Askve heter jag och jag står här på ICT Expo-mässan i Göteborg tillsammans med två av mina kollegor, Patrik Hall och Henrik Skinstad. Och Patrik, varför står vi här? För att visa upp mobila lösningen som ger våra kunder ökad lönsamhet och ökad effektivisering i sin verksamhet. Och vill man veta några bra exempel på det? Ja, exempelvis så är det att få ut kundernas affärssystem mobilt för att få mer flexibilitet. Vi har ett annat system som gör att styrelser och ledningsgrupper och nämnder i kommunal verksamhet kan få ut dokumentation på ett säkert sätt och interagera med varandra innan möten etc. Det låter jättespännande. Henrik, kan du ytterligare något exempel på vad vi visat för någonting? Ja, det kan handla om mobila strategier. Det kan vara proaktiv information som man vill få ut till sina kunder. Det kan vara krishantering, mobilt CRM, den typen av lösningar. Jättespännande, och vi känner ju verkligen att det här med mobilitet är hett just nu. Och alldeles strax så är det dags för Sigma att ha ett seminarium här på mässan om vad det är som driver det här med mobilitet. Och det seminariet hittar ni på sigma.se. Missa inte det!